välkomna allesammans hit den 14 december och julkalendern i sosse.tv. Vi som sitter där och öppnar lite mjuka och hårda ibland julklappar, det är Nisse. Och så är det Roffe. Och idag, Nisse, ja då ska vi ge en julklapp till en speciell person. Ja, det är en politiker igen. Det är en politiker igen, ser man då. Nu ska vi se vad vi har till honom. Ni är inte för stort honom. Politikerna är värd. Roffar ändå åt sig hela tiden. Kan vi ge den lille som vi har det här? Ja, han kan få, ja, den, ja, det kan han få. Såna, som, det som vi ska ge är ju ganska lite. Vem är det som ska få den här lilla? Det här är Mats Odell som ska få den här lilla paketen. Mats Odell. Ja, kan det vara då för att... Ja. Han är medlem i Verklighetens Folk. Oj, det är ansvarsfullt. Ja, det är verkligen att känna en del av det verkliga livet. Vad kan det vara? Ja, det är en bussbiljett. En bussbiljett? Han ska få åka land och rike runt och se hur folk har det eftersom han tycker att vi ska lösa bostadskrisen genom att alla föräldrar ska ge sina barn, köpa en lägenhet och ge till dem. Och då behöver han runt och säga att alla kan inte det. Har han gett sina barn en jul? Ja, och de blev jätteglada. Han tyckte det var en bra lösning. Oj, oj. Mats Odell, en bussbiljett så att du som företräder verklighetens folk kan åka runt och se hur de har det i Sverige. God jul!